Dear colleagues, and this is a shame. You, the EPP, on pray transparency. Det blev hetsig stämning i Europaparlamentet tidigare i veckan när lönetransparensdirektivet skulle diskuteras. Sara Skyttedal argumenterar emot det nya direktivet, men innan hon har lagt fram sina argument möttes hon av burop. Ledamöter från vänstersidan i parlamentet började skrika åt mig, började bua, och till slut var det en man också från den socialdemokratiska gruppen som skrek att jag skulle hålla käften innan jag ens hade börjat argumentera för min sak. Dear colleagues, I know you are all very eager just to get on with the voting and to probably just vote on the voting list that are ahead of you and not bother with the concerns of the EPP on pretense. Jag tycker också att det är lite ironiskt när det är en debatt som handlar om jämställdhet så står det en man och skriker till mig att vara tyst. I en rapport där det står klart och tydligt att män och kvinnor är lika mycket värda, så är då uppenbart inte alla kvinnors röst värd att lyssna till. Enligt Sara Skyttedal är det inte ovanligt att det blir högljutt i parlamentet. Men hon var väldigt förvånad över att någon skrek att hon skulle hålla tyst. Alla ska veta att jag jättegärna gillar en hetsig debatt. Men i en debatt så ska man också faktiskt ha parter som talar. Det är liksom starten i det hela. Så att, det tycker jag bara är grundläggande. Om någonstans... Alltså, okej, om det inte funkar på Twitter, men det här är Europaparlamentet. Så. It's a shame. You don't deserve the trust of your voters if you cannot even listen to the opponents.